Vid hörselundersökningen får eleven sitta ner och ha hörlurar på sig. Hörlurarna är kopplade till en apparat som vi använder för att undersöka hörseln. Apparaten kallas för audiometer. Skolsköterskan gör olika inställningar på audiometern för att få fram olika ljud i hörlurarna. Eleven ska inte se när skolsköterskan gör detta. Det är flera toner som eleven ska lyssna efter och för att höra tonerna måste eleven sitta och koncentrera sig. När eleven hör ett ljud så ska hen svara med att trycka på en knapp som är kopplad till audiometern för att visa för skolsköterskan att hen har uppfattat ljudet.